Välkomna till en ny tips och tricks i avsnitt 14. Idag så ska vi lära hundarna något helt annat än förut. Och jag har försökt att tänka ut lite vilka tutorials är svårfunna på YouTube. Så att man kanske ser någonting nytt och intressant och inte hur man lär hunden sitta eller ligga eller så, för sånt finns det ju tusentals av. Så jag tänkte att vi ska lära hundarna att krypa baklänges idag. Och det är vad jag tycker i alla fall ett skitkul freestyle-trick att titta på. Roligt att lära ut. Du behöver inget utrymme, du behöver inte vara utomhus. Allting du behöver är en hungrig hund. Wander är hungrig. En matta behöver du så att det är bra underlag för hunden att krypa på. Hundens frukost eller middag. Och om det inte kirrar grejen åt hunden så att säga, så ta något extra gott godis. Här har vi lite blodpudding som vi gjorde i avsnitt 9. Då kör vi! Så där kan det färdiga tricket se ut som ni såg i vignetten. Och nu ska jag visa hur man lär in tricket med en hund som absolut inte kan det här. Samt en hund som kan det, men hur man utvecklar det. Wander kan det här inte alls. Hon kanske har nosat på det tricket någon kort gång. Men jag visar hur man gör. Och sen så tänkte jag visa hur man gör med en hund som kanske är lite mer svår att få den här bakåtrörelsen med. Jag tror att Wander kommer ta det här ganska lätt för att hon är lätt i kroppen och älskar mat. Men vi får se. Steg 1 är att ha en hund som kan ligga ner på kommando. Det förenklar en hel del när de ska kunna krypa bakåt. Du tar godis i handen. Jag använder klicker i det här också för att för mig är det här ett precisionstrick. Jag vill verkligen uppmuntra hunden exakt i den lilla rörelsen som behövs för det här. Och jag börjar med det första jag vill få ut av hunden är att den bara ska skifta lite bakåt med kroppen. Och det gör jag genom att locka den bak med min godishand. Så jag har godishanden här, säger ligg. Och sen så bara trycker jag handen mot hennes bröstkorg. Och så fort hon rör sig det minsta bakåt så klickar jag och belönar. Och när jag belönar så droppar jag godisarna mellan hennes tassar så att hon inte dras tillbaka mot mig. Bra, duktig. Fint. Bra, fint. Bra, fint. Så kommer hon tillbaka och så kör vi samma igen. Och Wander är ju väldigt lätt i kroppen. Så hon behöver man inte alls reta mycket. Reser hunden sig, då stänger jag handen tills hon ligger ner igen. Och när hon lägger sig så får hon godisarna. Så även efter klicket så vill jag att hunden ligger kvar. Så att hon inte... Jag vill inte att hon ska bli osäker på vad som gäller, utan att allting, både belöning och själva rörelsen ska vara ner på golvet. Det ska inte vara upp på alla fyra, utan långt ner. Och jag brukar faktiskt lära mina hundar att krypa bakåt innan jag lär dem att krypa framåt. För jag tycker att det ger dem en väldigt bra kroppskontroll av någon anledning. Jag kan inte säga varför, men det är bara den uppfattningen jag har, att de har fått bättre koll på kroppen. När de måste både kunna hålla sig nere på marken, röra sig bakåt och liksom vara fokuserad samtidigt. Framåt är en mer naturlig rörelse för en hund än att gå bakåt. Så nöter jag bara så här. Och egentligen så nöter jag så här tills hon börjar bjuda på att själv röra sig bakåt. Och när jag vill försöka kolla om hon själv kan bjuda på det, ligg. Då brukar jag bara hålla kvar handen nere på golvet och kolla om hon själv bjuder på att hoppa bak. Bra, duktig! Så om jag i början trycker den mot hennes bröst så är nästa steg för mig att lägga ner handen och bara låsa den. Bra, så. Låser den. Så för henne betyder en låst knytnäve, rör dig ifrån den. Bra, duktig.
Bra, duktig tjej. Så blandar jag lite repetitioner där jag visar henne. Bra, duktig. Bra. Där reste hon sig lite. Men den... Kom, ligg ner. Bra, duktig. Så blandar jag med att hålla stilla. Bra, duktig. Bra, fint. De gångerna hon bjuder på att själv röra sig bakåt utan att jag retar henne, de gångerna får hon extra leverans. Så hon kanske får en godiskula av att jag trycker bak henne och resten av näven med godis om hon själv rör sig bak. Bra, duktig. Så att det ska alltid löna sig att röra sig på egen maskin istället för att jag ska behöva pusha henne. Bra, duktig Wander. Och det här är faktiskt första gången hon bjuder på det här, så det är skitkul att se. Jättebra. Bra, fint. Bra. Sen kan man slänga dit några godisar också, bara för att uppmuntra henne och att hon inte ska ha bråttom tillbaka, utan att det ska vara mysigt att hålla lite avstånd och samtidigt få en jackpot-belöning. Wander, ligg. Så vi se. Oj! Nu råkade jag klicka där, men jag väntar ändå tills hon lägger sig igen innan jag belönar. Bra, duktig. Bra, nu jävlar. Den här jackpotten jag kastade förut, den låste upp henne ordentligt och nu slänger den sig bak direkt. Det är skitkul att se hur fort hon köpte det här. Och som sagt, det här är hennes andra pass. Det förra passet kanske var 2 minuter långt. Kom. Ligg. Hålla handen... Åh jävlar, ligg ner. Bra. Och går hon för fort fram, då får man bara backa lite. Bra, duktig. Hålla kvar handen. Oj. Och lite sånt här, kom. Ligg ner. Yes, snyggt. Bra. Bra, fint. Bra. Bra, fint. Så nu ser ni att jag börjar hålla handen mer och mer stilla och inte trycka den mot henne. Bra, så hon börjar bjuda på grejer. Jättebra. Oj, reser hon sig så är det bara att vänta tills hon kommer tillbaka och lägger sig igen. Bra, fin Wander. Kom, ligg. Bra. Snyggt. Då byter vi hund, för Wander har ätit upp sin middag nu. Och passet var kort, bara några minuter långt. Perfekt träningstid och vi slutade när det gick som bäst. Bra. Tack för jobbet. Nu har vi bytt hund till Phoenix. Phoenix har aldrig gjort det här tricket förut. Hon är 4 år gammal och är faktiskt tänkt att bli lite mer av en freestylehund än Wander var. Så vi hoppas att hon kommer tycka det här är kul. Jag har en aning av att hon inte kommer ha lika lätt att krypa baklänges. Hon är väldigt mjuk i kroppen och väldigt avslappnad också. Hon är inte tung, men hon är liksom förslappad när hon lägger sig ner. Och Wander är alltid spänd och på G. Så om hon inte köper mitt koncept så ska jag visa hur jag gör för att få fram bakåtrörelsen ändå. Jag kan ju säga så här, att om man har en aning att hunden kommer bli lite svår, då ser jag till att när man lägger hunden så är bakbenen, de ska inte ligga i en sån här vilande ställning. För det gör det bara svårare för hunden att få fram rörelsen, utan de ska ligga raka så. Så vi har Phoenix som ligger ner här, så provar vi hur hon köper det. Bra, duktig. Hon var inte lika lätt, men hon gick ändå och locka fram. Men man ser liksom att istället för att pusha bak hela kroppen ordentligt som Wander gjorde, så väljer hon att bara trycka sitt huvud under bröstkorgen typ. Bra, duktig. Bra, duktig. Aj, försiktig. Inte bita mig. Hon är väldigt hungrig. Nu har inte jag det bästa hjälpmedlet här. Men om hunden reser på sig hela tiden när man försöker att visa den, då kan man ta hjälp av en övre barriär som en stol. Eller om du har en liten hund, typ ett soffbord eller någonting.
Men det är som när man lär en hund bara att backa rakt. Då brukar jag använda en korridor så att hunden inte ska vända sig och springa runt, utan att det är smalt och det blir rakt och enkelt för den. Samma sak ifall jag får en hund som är svår att krypa bakåt med. Fast då använder jag en övre barriär så att hon inte blir så manad att resa sig. Och så försöker jag jobba så istället. Och helst så ska man kanske inte ha en stol som den här där det är 2 sådana metallrör här. Men nu har inte jag någon annan stol hemma, så jag ville bara visa tanken. Kom. Och då får man ju först göra hunden bekväm med att ligga under stolen så att inte det blir en läskig grej för den att hamna där under. Så den får liksom känna sig bekväm. Och sen har jag en hand ovanpå också, bara för att stabilisera när hon börjar röra sig. Och så bara lockar man bakåt. Bra, duktig. Oj, oj. Nej. Oj, du är så böjlig. Kom, Phoenix. Ligg. Bra, duktig tjej. Så. Så. Bra, duktig. Så. Bra, fin tjej. Kom. Ligg. Bra, duktig. Bra, fin. Oj. Man får det. Där. Ser hennes bakben där. Istället för att jobba med dem bakåt som Wonder gjorde, så trycker hon dem under sig. Och det är det som är skillnaden på dem. Phoenix är väldigt så mjuk liksom. Ligg. Bra. Och så ligger det. Här håller jag i godisen tills hon hamnar nere. Där, ja. Bra, duktig tjej. Bra. Bra, fint. Bra, Fjompan. Varsågod. Då är Fjompan klar. Och jag ska visa hur man avancerar tricket till nästa steg. Häng med. Då kör vi nästa hund. Astra kan snäppet mer än de 2 andra. Men det här är också Fröken Allvarlig, som ni kanske såg i förra avsnittet som var hennes presentation. Så med henne kan mycket frustration komma och hon kan testa många egna tricks innan vi faktiskt kommer in på vad vi ska göra. Men hon ska kunna lite mera än de andra. Och tanken är här att jag ska visa... Hon har precis lärt sig att visa magen. Och det tar allt i mig just nu att inte belöna det. Men jag vet att då kommer hon bara göra det resten av passet. Men vi kör med henne. Jag börjar med att påminna henne lite som jag påminner de 2 andra, så att hon är inne på rätt bana. Och så visar jag hur jag börjar lägga på ordet och avståndet. Kom Astra. Ligg. Kom. Kom här, ligg. Försök! Kom. Kom. Och har en hund som bara vill lägga sig på ena höften eller på sidan, då bara nollställer du den och tar tillbaka den. Bra Astra! Kom. Ligg. Så när hon börjar göra så, kom. Då bara lockar jag upp henne igen. Så att jag får henne rak. Bra Astra! Bra tjejen! Duktig! Jättebra! Jättebra! Nu börjar hon bjuda på bakåtkryp här. Så när jag ser att hon är på G, då lägger jag på det kommandot jag vill ha för att hjälpa henne på traven. Att det är ett trick jag är ute efter. Bra, fint. Det kommandot jag använder för det här är glid. Och det säger jag för jag tycker att det ser ut som att de glider baklänges mer än att de kryper, för att de liksom har en sån mjuk rörelse. Så brukar jag dra ut i-et mycket för att separera ligg och glid. Fast man kan säga vad man vill. Vissa säger typ moonwalk eller bakåt eller ja. Du får kalla det vad du vill. Du får kalla det för banan eller äpple eller något. Men jag säger glid i alla fall. Så när jag vet att hon är på G och krypa bakåt, då bör jag säga glid. Bra, duktig. Glid. Bra, duktig tjej. Jättebra. Glid. Bra Astra, duktig! Och när jag börjar lägga på ordet så vill jag också lägga på avståndet. Och här brukar jag bara, det är som när jag lär in backande, att jag väntar ut hunden tills den backar längre. Så brukar jag vänta ut henne tills hon kryper ett steg till. Så i början kanske det räcker med att hon tar 1 steg bakåt och jag belönar. Och sen så ska det vara 2 steg bakåt och sen 3 steg bakåt. Men jag försöker att inte säga kommandoordet mer än en gång.
För då blir det som ett tjat. För då blir det i hennes huvud att glid betyder ett steg. Och jag vill att glid ska betyda kryp bakåt tills hon säger stanna. Så jag vill inte att det ska bli som ett tjatigt ord hon hör när vi tävlar, utan det ska bara vara ett mjukt steg. Och så kan jag bara dra ut i-et. Kom Astra. Så vi börjar belöna ett steg. Glid. Bra. Kom. Nej, lugn. Stanna. Och sen så väntar vi 2 steg. Glid. Bravo! Jag vet inte om det var 3 eller 4. Hon är så snabb. Men det var några i alla fall. Kom. Och så försöker vi igen. Ligg ner. Stanna. Se till att hon är lugn och stabil. Så gott det går med henne. Ta ner handen och säger glid. Bra! Jättefin! Och där får hon några till. Lite blodpudding också. Bara för att. Det där var en jackpot. Hon kröp genom hela mattan själv. Utan min hjälp. Bra. Då tar vi nästa hund. Ja, då har vi Haven här och han kan det färdiga ordet. Eller han kan det färdiga tricket glid. Och i Havens värld så betyder glid kryp bakåt tills det tar stopp. Eller tills jag säger stopp. Och här inne är vi ganska begränsade så jag visar hur det ser ut. Och sen tänkte jag visa hur man kan avancera tricket. Att hunden kryper tillbaka. Eller kryper runt dig. För det lärde jag faktiskt min labrador. Ja, du vet vad det går ut på. Det lärde jag faktiskt min labrador Oscar. Och kunna vända, krypa tillbaka baklänges. Och sen krypa runt mig bakåt i en cirkel. Kom. Så jag visar först färdigt. Ligg. Glid. Yes! Snyggt, bra. Duktig. Eftersom han redan kan glid så visar jag Haven hur man lär honom att krypa baklänges tillbaka till mig i ett glid. Och det jag gör är att ge honom någonting att sikta på. Och Haven har lärt sig vänd på kommando. Som ni ser där. Men jag hjälper honom lite extra så han ska inte behöva förlita sig blint på sitt vändkommando. Utan han ska få sikta på den här med några torrfoderkulor i. Så vänder jag på honom nu själv. Här, Haven. Ligg. Haven, ligg ner. Ligg. Stanna. Och här behöver man nog ha lärt hunden att kunna fokusera ifrån dig. Alltså belöna hunden för att den tittar på en skål genom att skicka den till skålen. Och så har vi hunden här. Och det här baseras på att hunden kan ordet. Och inte bara gå på din handrörelse. Så då har jag honom väldigt nära. Och säger glid. Glid. Bra, varsågod. Så första rörelsen bak som han gör klickar jag och belönar för. Jättebra Haven. Duktig. Och här försöker jag också vara på golvet med honom. Eftersom att det var så han lärde sig tricket från början. Glid. Bra, varsågod. Snyggt. Jättebra, vad du är duktig. Och jag säger inte ordet förrän han är låst framåt. Så skulle han titta bak på mig här, då skulle jag vänta tills han tittar fram igen. Som det där till exempel, det vill jag inte ha. Bra. Glid. Yes, varsågod. Snyggt. Bra. Jättefint, kom. Ligg ner. Ligg, stanna. Jättebra. Glid. Yes, bra. Snyggt. Och när han börjar förstå det och ta något steg, då utökar vi det bara. Glid. Yes, bra. Mycket bra. Samma princip ifall era hundar är lite mer avancerade och kan backa runt den när man står upp och hunden står upp. Som Haven, kom. Backa om. Bra, duktig. Så lär vi samma sak i ligg. Att han ska krypa bakom en. Och här, precis som jag lärde när jag stod upp, så tar jag lite hjälp av ett backa-kommando och barriärer runt mig. Så att jag inte behöver bryta ryggen när jag visar honom. Så här har jag ett hörn. Och när han når det här hörnet så kommer han förmodligen att svänga runt baken också. Glid. Bra, fint. Försiktigt. Bra. Glid. Bra. Jättebra. Glid. Bra. Glid. Bra. Glid. Jättefint. Tar en hjälp av mer godis här. Glid. Backa. Glid. Där, fint.
Glid. Bra. Fint. Och så kör vi bara runt så tills det börjar gå av sig själv. Och sen så kommer jag, som jag säger, backa om. Så har jag kommer jag lära det här till glid om. Så det kommer bli som att jag bara lägger på ett om-ord som betyder backa runt någonting. Och det här kommer vara kryp runt någonting baklänges. Så det är så vi kör. Eller hur, Haven? Ja.